Lite bråkräkning. Två tredjedelar plus någonting plus en niondel ska bli ett. Och när det var addition och subtraktion av bråk så måste vi ha samma nämnare. Så vi ser till att det blir niondelar här överallt. Så lämnar vi tomt och så plus en niondel är lika med en hel. För det första en hel kan vi säga, det är ju 9 niondelar. Det här måste vi förlänga så det blir 9. Så vi tar och förlänger med 3. Då får vi alltså 3 gånger 2 är 6 niondelar plus någonting plus en niondel. Det ska bli 9 niondelar. Om det ska bli 9 niondelar, vi har 6 plus 1, 7 niondelar där. Då blir det alltså 2 sjundedelar. Tänkte jag där. Prata och skriva samtidigt. 2 niondelar. Så det vill vi ha som svar.